Ja, då kör vi en sån här videogenomgång igen. Börjar vi med Dr. Martin. Han har haft lite semester efter han inte var riktigt som han skulle tycka då på när han var fyra. Där vi har ju filmen i halsen och det vet ni, det där kronet som har varit med. Han gick ordentligt där i fredags och det var full linje hela tiden på honom. Så vi tränar på här ett tag till här så får vi se om vi kör ett jobb med en inne på banan eller om vi startar med en gång. Vi får se, men han känns fin hästen i alla fall. I Raja har vi här. Han tränar på bra, inga problem. Lite svårt att hitta löp till den. Så att jag anmälde den helt enkelt till V86 på Åby nu på onsdagen. Där får man ju inte ha spårförbehåll. Och det vart ju inte så bra kanske. Han fick ju spår 11, det är 1600 meter. Så det blir ju inte. Det blir inte lätt på Åby med open stretch och sånt. Men vi får göra så gott det går från det läget. Samma med Kategorikal. Honom hade vi ju heller ingen tur med. Vi anmälde med honom också på V86 till Påby och han fick ju spår 12. Så det var ju inget bättre, det var ju sämre. Han, det är ju visserligen 2,6 i alla fall där, så det är väl lite positivt då. Allt är bra med en i alla fall, så att jag är jättenöjd med en. Men som sagt var, det blir svårt det där. Här är vi Harry. Harry är klar för att starta nu. Vi var in till banan med en i onsdags ihop med Gandalf. Och han skötte sig bra där också. Vi körde strax under 18 med en full väg. Så att nu ska vi bara hitta ett löp till den. Här har vi Hickory. Han fick lite kiropraktik här i torsdags var det. Torsdags. Och ja, han är fin i träning, inga problem. Eventuellt så anmäler vi till Mantorp med en. Nästa måndag hade han ett löp där. Nu ska vi se. Här har vi en intressant herre, Gandalf. Är också klar nu för att starta. Han var fin nu i det här banjobbet ihop med Harry. Och har ju tränat bra här hemma också tycker jag, hästen. Så att han kommer väl att anmälas till Mantorp. Nästa måndag också hade han löp där. Så får vi se. Här har vi Livio Boy. Han var ju fyra då i fredag, före fredagen. Vi kollade igenom den och hittade inget speciellt på honom. Han hade inga böjpulsreaktioner, men vi har haft problem med det höger bak på honom i vintras här, så att vi gav honom en duvning där, för han stod och skakade i bakknä efter starten på Årjäng. Så för säkerhets skull så fick han sig en duvning där i bakknä. Men det tar 2,5 veckor till sig han om igång och startar. Global Skipper, han har tagit lugnt ur efter han vann i före fredagen på Årjäng. Vi får se, jag har inte hittat en löp till den riktigt ännu, så vi får se. Men ja. Han är nyfiken han. Här har vi Ivanhoe. Han är jättefin i träning tycker jag. Han kommer att gå in till banan när som helst nu. Han, ja, inga problem. Han tränar på för fullt. Fin i ögonen på den här hästen. Ja, är en klok häst också. Ja, här har vi Evita. Hon väntar ju föl här när som helst. Hon är ganska, det är förstföderska det här, så det är lite svårt att se på dem, men hon går ut den 20 maj nu. Jag tror att det tar några dagar till i alla fall för henne. Sen har vi Kara Kiss, har vi satt igång lite grann under veckan här nu. Och de är ute här. Ina och Irma var ju in till banan i onsdags. Körde 25 med dem där på ett vettigt sätt i alla fall. Ina sköter sig ju bra nu. Ja, det funkar bra när hon är inne tycker jag. Och
Irma är lite trög, sista biten är hon då, men hon travar perfekt och så, så att ja. Annars, vad är det annars som har hänt under veckan här? Det är väl inget speciellt. Vi har ju Global Pixie har blivit seminerad i alla fall med Redley Express den här veckan. Ja, vi kör så. Det blir lite kortare idag. Hej då.